Ja, Jonathan, sista säsongen nu i Sävehof för tillfället. För nu ska du vidare ut i Europa. Hur känns det här? Det är blandade känslor såklart. Det ska bli jättekul att få testa och spela på i Bundesliga. Och testa den ligan och flytta och ett litet äventyr. Samtidigt som att det är otroligt tråkigt att lämna Sävehof. Jag har så himla mycket att tacka Sävehof för att jag är den jag är idag. Pratade tidigare här att man har varit i klubben sen varit en liten grabb som man har varit med på alla de här roliga resorna till Prag, Kroatien, Belgien och liknande och fostrats. Även om mamma och pappa har gjort sin del i det också så har man fått någon slags uppfostran här i Sävehof också. Och sen allting med hela laget, jag tycker vi är ett sånt gött gäng och tränarna och Improve och Partille Arena. Nej, såklart känns det väldigt tråkigt att lämna det samtidigt som det ska bli kul att få spela och testa på att spela i Bundesliga. Men innan det ska vara ett slutspel. Nu är det kvartsfinaler som gäller och Eskilstuna-Guif. Hur känns det? Nej, nu börjar det hetta till. Det ska bli riktigt roligt att få spela slutspel. Tyvärr så saknar vi er på läktaren och det finns ingen publik. Men samtidigt så är det ett slutspel och då hettar det till. Då kommer lite extra känslor. Det ska bli jätteroligt att få spela ett slutspel och ska vi avsluta på allra bästa sätt. Du, just att möta Guif där, blir det extra tändvätska? Det finns ju gamla slutspelsmatcher där mot dem som har varit rejält heta genom åren. Ska det bli lite extra roligt att få spela mot dem i en kvartsfinal? Får hoppas att det kanske ser liknande ut. Man var själv i klacken då och på läktaren och hejade i Partilleboalen. Förhoppningsvis kan det, ja det blir nog inte kanske samma stämning, men förhoppningsvis kan det bli lika roliga matcher och det avslutas med vinst för vår del. Just Tyskland, känner du, det är dit man vill, det är dit du alltid har drömt om att få komma? Ja, men på något sätt, det har väl varit en av de ligorna som man har pratat om sedan när man var liten grabb, där de bästa klubbarna, eller den mest respektabla ligan, eller vad man säger, där det har varit liksom toppklubbarna. Och på något sätt har man väl haft det lite på agendan sedan man varit en liten, liten grabb, så det är kul att det blir verklighet. Du, nu får Sävehof leta efter en ny lagkapten. Vi säger bara stort lycka till. Vi kommer sakna dig något så fruktansvärt mycket. Och framförallt tror jag alla runt omkring också kommer göra det. Men ett stort lycka till, Jonathan. Och hoppas det kommer att gå så jäkla bra. Tack så jättemycket och på återseende.